Tjenare boys och välkomna tillbaka till NHL 17, vägen till Division 1, Road to Glory, vad ni nu vill kalla det. Och idag så är det en ny episod, nya möjligheter. Som ni ser, jag är i ett helt annat rum. Och ja, om ni inte har sett det på Twitter så bytte jag rum med min syrra. Så nu är det ett helt annat rum, mycket bättre ljus tycker jag. Mycket finare bakgrund, ni ser tavlan där, alltså den är fruktansvärt snygga. Så nu har vi Portugal här, vi har en TV. Jag kommer förmodligen göra en room tour, som det heter. Så yes, men i alla fall, så laget ser exakt likadant ut, men powerplayet har jag ändrat. Och första serien var ganska lätt att ändra, för de här tre spelarna kom upp ganska ofta. TJ Oshie, Melke Karlsson och Marian Hossa kom upp jäkligt ofta faktiskt. Och sen andra powerplay-kedjan, då kommer William Nylander som också kom ganska ofta, och Cody Eakin som kom två gånger eller någonting. Och så Mike Camilleri kom en gång, men jag kände att skitsamma, han får vara med i laget. Men yes, jag har sett att jag glömt att köpa en spelare. Men jag får ta och göra det faktiskt. Jag får ta och göra det, för jag vet exakt vem man ska köpa, boys. Alright, sådär. Jajamensan, vi har Sedin-bröderna. Det var en av er i kommentarsfältet som kommenterade, och jag fastnade för den där kommentaren. För jag tänkte så här, det kan vara riktigt jävla kul att ha Sedin-bröderna. Så Daniel Sedin och Henrik Sedin är med i laget. De har fått joina fjärde kedjan med Patrik Hörnqvist. Så det blir en god liten svensk fjärde kedja där. Och eran uppgift idag är att kommentera, skall Sedin-bröderna spela powerplay-kedjan nummer 2 med William Nylander? Kommentera nedanför så hoppar vi in direkt i första matchen. Men innan vi gör det så vill jag bara visa hur vi ligger till i divisionen. Alright, så vi är alltså i division 9 som sagt. Vi har spelat en match, vi vann den. Riktigt jävla skönt. Så två matcher helt enkelt. Vi hoppar in direkt i första matchen. Och jag vill bara säga att grym respons på alla mina serier. Riktigt jävla kul att se. Så fortsätt med det vi gör, så hoppar vi in i match nummer 1, boys. Let's go. Alright, då kör vi igång. HC Pejarnis, är ni redo, boys, för en jäkligt bra match? Jag tror det här kommer bli en riktigt rolig match faktiskt. Med några nyförvärv, nytt powerplay. Så, eller ja, ny powerplay-kedja. Så det, jag tror det här kan bli riktigt kul. Kom igen nu, jag, Mark. Ja, kom igen nu, Savard. Direkt från utvisningsbåset. Och det är 1-0. Väldigt, väldigt oförtjänt mål alltså. Men vi har tur där. Vi har riktigt jävla tur. Savard kommer direkt från utvisningsbåset. William Nylander är det som hittar honom. Vi kontrar och sätter 1-0. Riktigt skönt, men väldigt, väldigt oförtjänt. Men mål som mål, 1-0 boys. Nu gäller det fan att vi steppar upp alltså. Vi kan inte hålla på att spela så som vi har gjort. Då jävlar kommer det gå dåligt alltså. Hossa, herregud, Hossa. Det där är så jävla dåligt av Marian Hossa alltså. Han kan inte hålla på och fippla och ta så jävla lång tid. Ta emot pucken, skicka iväg den fort som fan. Kom igen boys, 4-4. Sedin-bröderna inne, kan de hitta på någonting? Henrik Sedin, och det är mål! Han sätter dit den, Henrik Sedin tror jag det var. Nummer 33, jag tror det är Henrik Sedin. Jag har dålig koll alltså, jag tror det är Henrik Sedin som har nummer 33. Men vilket jävla mål. 4-4, Henrik Sedin tar. Det är Henrik Sedin, riktigt bra passning där av Daniel Sedin också. Han tar eget initiativ, skär in, drar iväg ett skott som sätter rakt upp i krysset. Och det är 2-1, kom igen nu boys. Nej, alltså vad är det som händer med vårt försvar? Alltså det bara kollapsar. Nej, fan vad dåligt försvarsspel. Så fan. Alltså det där var mitt fel. Jag skyller inte det där på försvararna. Så alltså, det där var så jävla dåligt försvarsspel alltså. Men jag fattar inte vad det är som händer. Ja, kom igen då Henrik. Kom igen Henrik. Domman, straff eller? Jag var ju för fan. Ja, det är straff. Kom igen nu. Jag är så jävla dålig på straffar bara, det vet nu. Kom igen nu Henrik Sedin, du kan ett andra mål för dagen. Kom igen Henrik Sedin, sätter dit den. Yes. Fan vad bra. Vilken jävla match han gör alltså. Han gör andra målet direkt. Fan vad viktigt alltså. Stå inte och hålla på fis där uppe. Men vad gör ni? Kom igen. Alltså mina försvarare. Alltså det är herregud. Alltså det är världens jävla pussy försvarare jag har. Nej alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Mina försvarare, vart är de? Hur kan han kontra två mot en hela tiden? Alltså titta, vad det hossas. Vad gör Posma?
Vad gör han? Han är ju back. Hur fan kan Hossa vara mer försvarsspelare än vad Postman? Vad gör han där uppe ens? Nu då. Sicken jävla fucking räddning. Du skämtar. Men Lallen, vad fan gör du? Åk framåt. Vi ska upp. Vi har fucking powerplay. Fått du någon jävla boxplay? Upp! Nylander, hur fan kan Hammonik vara högre upp än dig, jävla panskalle? Så, fan! Alltså ni märker, det är ju inte så jävla konstigt att jag blir frustrerad när han spelar som en jävla idiot. Nummer 4 i vårt lag, Postman, han ska fan bort från laget alltså. Han har varit så jävla dålig den här matchen. Alltså ni märker ju själva, hur jävla alltså vad är det som fucking händer? Allvarligt talat. Alltså hur fucking svårt. Alltså var det method där? Han rubbar inte ens på honom. Vad är det för jävla retur? Ja. Bra. Vem var det som styrde egentligen? Fan vad nice. Det är så man ska stå framför mål. Det var Mike Camilleri tror jag. Nej, vad jag och Mark. Bra jag och Mark. Riktigt jävla bra. Kom igen nu, 6-5. Det är 16 minuter kvar av matchen. Vi kan hinna vända. Kom igen nu, Oshi. Så jag Brassard och så räddning. Herregud. Ja, jag försökte mitt bästa. Alltså, det gick fan inte. Alltså, hans mål var ett storspelare också. Det är inte bara att vi spelade... Eller, det är inte bara att vi spelade dåligt försvarsspel. Utan han... Hans mål var ett storspelare. Jag ska visa här hur skottstatistiken alltså. Herregud alltså, kolla skottstatistiken, 27 skott. Visst han hade 23 men vi hade 27 skott alltså, det är... Ah, William Nylander, 1 mål, 2 assist, Henrik Sedin, 2 mål, riktigt jävla bra. Så, no, nej sådär, vi åker på en förlust igen alltså. Men vi hoppar in andra matchen så får vi se hur det går. Förhoppningsvis går det bättre alltså och ska försöka lugna mig alltså. För jag är riktigt jävla förbannad nu alltså. All right, då kör vi igång. Kung Kalle möter vi. Han är svensk, verkar som han är svensk. Ja, ni ser ju själva. Han verkar ha kört ett... Ja, många svenska spelare också. Jag har valt att ändra lite kedjan också, som ni ser. William Nylander kommer få spela med Henrik Sedin och Daniel Sedin. Så de kommer leda i första kedjan. Men Method hinner inte med. Hinner man med? Nej, alltså Andrew Land sätter dit den. Alltså, det är något fel med våra backar alltså. Jag har fattat varför de är så jäkla långsamma. Daniel, första stolpen i ribban. Du skämtar med mig. Så jag kan säga så här, alltså om ni kollar på min uppställning, det är ju alltså det är för ett stillastående. Det är ju ingen som åker. Kolla här. Kolla. Vad gör de? Kolla, det är ingen som åker. Är det någon jävla inställning jag har eller varför är det ingen som åker? Är det någon som vet om det är någon inställning så får ni gärna kommentera. För det är jätteirriterande att ingen åker. Och där sätter Derek Brassard kvitteringen. För ni ser ju själva, jag stannar upp. Ingen åker, alltså ingen visar sig. De bara står still och väntar på pucken. Utan det är därför jag inte kommer någonstans. För jag har ju ingen med fart. Nej, det här är en sån jävla dålig episod. Alltså det här är fan den sämsta episoden av alla NHL-serier jag har gjort alltså. Ta ner den nu, så upp. Vad gör backen där uppe? Om jag får fråga. Men vad? Alltså ni... Han åker upp när vi är i egen zon och ska hålla på att bygga upp ett uppspel. Och när vi väl har byggt upp ett uppspel, då vänder han om och ska ner i försvarszon. Fy fan vad dåligt, och jag är ju sämst på straffar också. Kom igen nu, Jarl Mark. Grabben som inte har gjort någonting i det här laget. Typ. Ja, Mark missar. Det var dålig straff. Det var en dålig straff. Alltså. Jag gjorde ju för fan ingenting. På Stetsny. Vad ska han hitta på? Han sätter den. Fan också. Det kommer bli 2 förluster den här episoden. Jag känner på mig. Ikin. Bra. Alltså, Ikin har faktiskt varit bra. Alltså, inte den här episoden, men... Det är någonting med Iken jag gillar. Kom igen nu, vart ska han gå? Nej men vad fan. Uff, vad seg han är. I surfritten här, kom igen nu. T.J. Oshie, mannen som inte har gjort mål än. Han gör mål. Nästan så han missar den där alltså. Och nu måste vi rädda. Anders är mot Zibanejad. Zibanejad kommer här. Och han åker bakåt med sin spinorama. Kom igen nu. Och så har vi backen här, ja. Jajamensan, backen, vänsterbacken som heter 70 rated.
Det var en snygg räddning dock. Kom igen nu. Och Pose, och han är också kul. Vad ska han hitta på? Vi har flying Pose där. Vi tar den där. 1-1 fortfarande. Eller ja, lika blir. Kom igen, Harmonik. Slagskott. Men vad gör han? Herregud, vilka dåliga handleder. Ja, men titta. Titta på den där touchen alltså. Hagelin. Åh, skjuter över. Vi har sån tur. Kom igen nu. Daniel Sedin. Han har inte heller gjort mål den här episoden. Men han gör mål där. Yes. Kom igen nu då. Nu vinner vi där. Nu vinner vi. Kom igen. Andersen mot. Jag såg inte vem det var. Men vi gör en flying poke. Han skjuter över och vi vinner matchen. Vi slipper att förlora 2 matcher den här episoden. Så nära var det, så nära att vi förlorade 2 matcher på en och samma episod alltså. Men i alla fall boys, det var allt för den här videon. Sorry om jag blev, sorry om jag blev lite för arg. Det var för att, själv som hockeyspelare så vet man att man måste ha fart i anfallen. Och det måste vara någon inställning eller någonting. För mina spelare stod still, vilket gjorde att jag inte kunde bygga något uppspel. För när jag väl passade de så stod still, jättelite lätt att ta pucken ifrån. Men som sagt, hoppas ni har gillat videon. Glöm inte att lämna en tumme upp som vanligt. Vi har, 4 poäng i division 9. Det är jätte dåligt alltså. Det går inte alls bra alltså. Men kommentera nedanför. Ska Daniel Sedinbröderna, Sedinbröderna spela powerplay med William Nylander. Och glöm inte att prenumerera. Vi är snart uppe i 6000 när jag spelar in den här. Så otroligt tack. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst.